Kufu, please, Kufu. Oğlak Herman nokta access melody. Vada, vada da. Şira. Ma testa de Green Pants, Green Pants testa. Mik. Bodo. Lägg kom. Lägg kom. Det är mitt jag såg du den inte lägga. Wow, det är svårast av allt. Vilka är stryk? Kolla mig kommen, den här då. Mono, testa, testa. Vänta, tysta du, nu ska jag fan prova. Ja, det här säger bara någonting. Ni är sämst, det är jag som är bäst. Okay, Stufu, please, Stufu. Stufu. Hallå grabbar, hallå grabbar. Ska vi spela CS Mixes eller? Hej då grabbar. Ska vi spela CS Mixes grabbar eller? Kom. Ja, hallå, kör på musik. Jag kan inte ha micken lite längre upp i röven så vi kan höra. Jag är läget själv, jag är inget... Slapp ju back to Bangkok! Ja, vi är juter! Du vill spika lite chanis! Och är du sitta? Hallå, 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 läget, läget, hallå. Alltså grabbar, nu sköter ni. Nu sköter ni. Läck grabbar, ni sköter ni er. Nu sköter ni er. Nu sköter ni er, käften. Men käften, nu sköter ni er, jävla särbarn, käften. Det räcker bara att ni håller käften, du ska snacka här va. Håll käften. Du Mona, inte för att vara dum, men hade din mamma mens när du föddes. Då ska vi spela. Men jävla hundar, jag har inte det. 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 Jag har inte. Håll käften jävla kärringar, jag vill köra på den här röven! Jag har
du äter dem och dum nu med mina öron sprängs och det blöder i ur dem. Så kan jag hålla käften över. Det räcker att skjuta mot jobbiga mannen.